everything to me. And one day I woke up. The frog was gone. Okay. And I thought to myself that if the frog is gone, I'm going to kill myself. So when I stood there in my boy room with my stepfather's gun pointing at myself, ready to kill, the little frog walks into the room like this, and he stands and look at me. Then I understood that if you really, really love someone, as my frog did with me, they can come back. And that's not only animals, it could be people also. So if Slim Susie loves you, she will come back, I promise. She's coming back. Be happy and jump on your moped and take a ride around the city and burn out and have fun. You and your moped. Thank you for listening. Over and out. Doing time, make it right, making sure no one is there. Skipping class, walk around, making sure no one is there. Här, tror du. Men gud, potatisen Gunnar, ta den. Men det är inte min grej. Ja, men herregud, du kan väl ta av en kastrull. Det är Davidssons fru, va? Du har nu hamnat i kö. Vad var det? Nej, men gud, vad äckligt. En kille. Billy bara, utavsats. Nej, men Gunnar, stäng av det här snusket. Sluta väsnas innan jag ringer polisen. Och då ska du veta att jag känner honom. Och han känner mig. Och han känner inte bara mig, han känner Gunnar. Och han känner min mamma också. Så det kanske en kan göra i Stockholm, men det här är Värmland och här vill vi ha det tyst. Förstår du? Det kanske inte finns direkt några skrivna lagar om det här med tystnad, men man kan säga att här finns det ändå någon slags osynlig lag om att man inte väsnas, att man har någon slags respekt för andra människor. Ja, vad skönt att du stängde av. Jag tycker inte att du är en dålig människa, utan jag överreagerar helt enkelt. Det var vissa saker som jag kände att jag bara behövde få ur mig. Tack för att du lyssnade. Jag är trött att höra på dina påhittade byfånar. Säg att du är skyldig. Nej. Det var många inblandade. De här människorna är för sjuka. De flesta brott begås av vanliga, normala människor. De är normala. De är görnormala, helt vanliga människor. Normala? Men tänk dig en lördagskväll då, här inne. Och så ser du alla de här människorna framför dig.
Ja, det var intressant. Ja, ungefär så. Försök med det i rättegången. Det kommer att gå bra. Fortsätt. Du sov hos pizzatjejen i natt. Erik. Jag tror att Sussi dör faktiskt. Och jag tror att ganska många vet om det. Till och med Davidsson tror jag. Därför att för ett tag sedan så såg jag en skitkonstig grej i videobutiken. Är det mycket prat i den här? Den där? Nej, jag säger nästan ingenting. Nu tar den. Okej. Stoppa ner den där. Kan jag ta en gott och blandat också? Eller? Ja, ja. Jag kan ta till ungarna också. Ja, ja, ja. Fattar du inte? Om man kan köpas för en skitfilm och en gott och blandat så kan man ju köpas för större grejer. Hur skulle han ha velat? Men om det är någon som har haft hjärna, då tror jag att han vet vem det är. Och så har han fått en gott och blandat för att hålla tyst då, eller? Nej. Fan, jag kan inte sova. Det fanns två till som inte kunde sova. Tore Tumör och hans lilla bebis. Bebisen hade kolik på nätterna och tydligen så hade barnets mamma stuckit efter att ha läst någon tidningsgrej om jämlikhet, tror jag. Hur ofta träffar du Sussi innan hon försvann? Ibland. Men jag kände... Hon hade blivit så himla konstig och ville bara... låna pengar och tjata om den här bananen. Vadå bananen? Vad gör du för något? Lite diskopulver bara. Diskopulver? Oj, oj, oj. Nu börjar vi gå i huvudet här. Jag är inte orolig, det går nog snart över. Nu är jag med. Nu. Nu är det. Vadå diskopulver förresten? Om du tycker att det är så jävla tråkigt här, varför flyttar du inte bara härifrån? För att jag är hellre en anka i en liten pöl än en anka i ett stort hål. Gud vad bra sagt. Men gud vad bra sagt. Ja, det var bra sagt. Gud vad bra sagt, jag måste skriva ner. Ja, men gör det. Skriv ner det. Jag ska nog skriva en bok, tror jag. En bok om mig. Bryggan till refrängen. Gud, vad bra det är då. Nej, det är inte det. Det är skitdåligt. Ja, men du får väl tycka vad du vill. Det är ett fritt land. Sussi, boken skulle ju kunna handla om en tjej som håller på att knacka bort huvudet. Hej, smala Sussi. Får jag fråga en fråga? Ja, det går bra det. Här i den här hålan så är ju utbildningsnivån lägst i hela landet. Vad säger du om det? Det känns rätt gött faktiskt. Men då är det inte så svårt att vara smart. Men just du verkar ju inte så smart. Nej, precis. Men det är jag. Jag bara spelar lite det. Vet, här på landet så är det så att folk tycker att man ska vara glad och dum helt enkelt. Vad fan, knarkar hon? Knarkar syran? Ja. Visste du inte det? Jag trodde du visste det. Vad fan fick hon knark ifrån då? Jobbe. Hemtjänsten. It's dangerous to live, I am told. This planet looks so cute, but it's cold. Mera. En gång till? En gång till. Då får du stoppa in någonting i jukboxen först, förstår du? Varsågod.
I needed somebody good and somebody true. Somebody nice, I need someone like you. Hallelujah. Hallelujah. Jag försökte verkligen få honom att sluta. Men varför började hon med den där skiten? Det är liksom, det fattar jag inte. Jag skulle ha ringt dig mycket tidigare. Du var lite av idol för henne faktiskt. Inte så lite, eller? Vadå, var jag? Längt efter dig. Men det var Pulsa som fick henne att börja. På Konsum av alla ställen faktiskt. Du vet, du åt ju knappt någonting längre. Och Sao hade ju inte bara sig själv att ta hand om. Hon fick ju ta hand om eran mamma också. När hon såg när jag gör bort sig på Konsum för 50:e gången då, ja. Ni ska inte tro att ni kan sparka mig hur som helst. Du, det finns lager i det här delen av landet också. Ja, men Mona, faktiskt. Du behöver inte ta. Jag har jobbat längre än någon annan. Jag drack bara hostmedicin med en liten triangel på och det är inte förbjudet. Jag kräver faktiskt jobbet tillbaka. Ta hit Ralf. Ja, ta hit Ralf, sa jag. Du, kunderna vill ha så många som jag. Service för att bli lite fuck här, va? Din jävla fascist, jävla. Fan, är du ledsen eller? Ja, jag tror det är. Jag är nog den som har varit ledsnast i hela kommunen, ja. Kolla huvudet då. ...27 år och flint. Inte så jävla rockigt. Den ser ut som en gammal gymnastiklärare eller något. Man får inte vara så känslig. Nej, man får hitta på ett sätt att komma igenom det där. Låtsas att jag är dum i huvudet. Lämna folk dig i fred. Kolla här. Brunsocker. Du har heroin. Va? Det är som medicin för folk som är ledsna. Och flint. Vi prövar. All this stuff is making me old. It's dangerous to live, I am told. This planet looks so cute, but it's cold. I need someone who's good, someone who's true, someone. Inte död. Hon är inte det, vet du. Nej, vi bestämmer det. Bra. Ska vi tänka positivt här? Prata om någonting annat nu, något vanligt. Något vanligt? Mm. Okej. Okay. Jag var skitkär i dig när du bodde här. Jaha, var du? Ja, det var ju inte jag märkt i varje fall. Det var ju rätt många som var efter mig där ett tag. Var det? Ja. Sussi sa alltid att du var oskuld. Nej. Jo, ärligt, hon sa faktiskt det. Tvärtom. Nej, ett tag trodde jag faktiskt att jag skulle knulla ihjäl mig där. Men det löste sig. Ska jag berätta en grej? Jag var och spådde mig för ett tag sedan. Och hos spåtanten då, hon sa att jag skulle träffa någon från någon annan kultur som skulle ta mig med härifrån. Men gud, jag som är så dålig på språk. Men så tänkte jag att det kanske var dig jag menar. Jag bor ju i Stockholm, gills det, tror du? Nej, jag vet inte. Du? Jag har faktiskt haft en dröm om dig. Om mig? Flera gånger.
Ja, fast jag har ju lagt av med sånt där nu. Det leder ju liksom ingenstans. Det blir ju lätt så när man har gjort det för mycket. Vad var det? Kråka kanske? På natten sen så drömde jag om lilla lilla syster. Pölsa? Yes, hello, who is this? Tjena, kom in, vi har precis dragit igen Mori. Nej, Pölsa, du får fan hjälpa mig! Hjälpa dig, ja då? Har du problem eller behöver du sälja något? Äh, skit i den, kom in. Pölsa, det sitter fyra knarkare och knarkar i din soffa. Fyra bara? Fan, det ska vara fullsatt. Ja, just Stanley Kubrick festival, för fan. Alltid fullsatt då. Jag tror Susie är död. Så jag var tag på en baklängesmovie på Clockwork. Jag lånat en kassett av en kille där de kör en baklänges. Hela filmen. Skitfränt. Letar vi efter dolda budskap. Det är alltid en scen där han... Det låter precis som man säger på svenska. Hur tänker du det? Alex... Speaking Swedish, eller hur? Det var så i drömmen alltså, hon dog. Skitcoolt. Du Pölsa, om du vet något så måste du säga det till mig. Ja. Lägg av, du kan ju dö. Men kan väl du med det? Då och då försökte han faktiskt lägga av. Sist var för 3 år sedan. Då när jag flyttade till Stockholm. Erik, tycker du jag är dum i huvudet? Nej, fan det är lugnt. Tack. Jag pratade med min övervakare igår. Han sa att han tyckte jag var duktig som inte var elak när jag är full alltså. Och så sa han att jag inte alls var nolla. Han sa att jag var 0,0. Kunde lika gärna vara full resten av livet, tyckte han. Vad tror du? Ja. Pröva att vara nykter ett tag kanske. Nykter? Ja. Ja, ska jag fan göra det. Seriöst alltså. Fan aldrig mer droga. Vet du, jag tror man kan komma dit man vill. Bara man har en sån här vision. Vart vill du komma då? Inte så gärna noga. Skaffa ett bidrag kanske. Alltså det är svårt det, men förstås. Men det viktiga är att man drömmer, tror jag. Vet du, jag känner en kille, vet du vad han gör? Han stämplar. Fan, han är in i systemet och grejer. Han har haft hus och fru och sådär. Så ska jag också bli. Ja. Lyckligt. Men... Vadå? Det är bara folköl. Ja, ja. I've been hearing these rumors all over town. They say you broke up with Jesus, cause he's been letting you down. And I'm not sure of all the facts, but I know it wasn't him. We're in the midst of escaping our past. We want to stick with the old, but then we're moving too fast. If you're not sure of all the facts, let's just say it wasn't us. Vem dödade min syster? Vad fan var aktiv du är då? Här måste vi ha på film. Det här är någonting för Pölsa. Lägg av! Vem dödade min syster? Fan, har kameran då? Vet du vem som dödade Sussi? Det var inte jag. Ingen annan heller förresten. Fan har kameran. Ja, hallå. Det känns som vi har haft den här diskussionen tidigare, du var. Kan du tyska? Nej.
Ich nicht Deutschland. Go home. Fan, jävla tysk. Jag ringer mig hela tiden. Förfölj mig, tror jag. Vad är det här? Vanlig Makarov. Vad har du gjort med den? Ja, det är Tore, sa jag. Jag tog den ifrån Tore. Han skaffade den. Han skulle skjuta den innan han fick reda på att jag skulle in i hans lägenhet. Jag var snäll och tog bort den. Det är inte så jävla smart, Tore. Ja, så är det jag. Ja. Ja, han fattar. Sluta skriva till mig. Det kommer aldrig bli någon kontakt mellan dig och mig. Se Mölberg. Och tänk vad lycklig hon var då. Då hon blev Miss Motor för några år sedan. Det är en ganska fin tävling där. Grannarna har ringt. Jag är visserligen kompledig, men man har ringt och sagt att det är någon sån här knarkmissbrukare som håller på att göra inbrott. Nej, fan, jag har inte sagt något. Hur fan kom du in? Genom dörren, den var olåst. Var det vår slagsmål eller? Jag tror för fan inte jag har gjort min egen syrra någonting. Du, nu ligger du lågt. Det finns till och med folk som mördar sig själva. Det är ju ingenting som säger att man skulle gå fri bara för man är syskon. Du, det är ett hål här! Ja, det där får du ta med hyresvärden. Nej, men det kan ju vara ett kulhål för fan. Ett hål kan gå med på, inga annat. Nu tycker jag du tar och städar upp här lite. Sen kan du åka tillbaka till Stockholm, tycker jag. Jag kan ju så att säga inte garantera din säkerhet här längre. Jag vill icke se dig i den här byn en gång till. Jag vill icke se dig i den här byn en gång till. The first one I meet and starting every need to turn on our Canadian mother. For sure she was a bit from home now and she wouldn't mind. She was fighting like a man when she couldn't understand that sometimes people had to bother. The world that could describe her manner is not refined. These are only notes about freedom. I wish you had the time to read them. Speaking about freedom, what's that like? Rolling a joint, go for a hike, missing a point, grabbing a bike. Vänta!
Nu är det 13. Aj! Vilket 13, han har alltid varit schysst mot mig faktiskt. En gång så fick jag sitta på hans axlar när det var folksamling nere vid macken. Det var pappa Di som hade fått skit i förgasan. Vad är det för svin som har gjort så där med dig? Ja, det är jag själv. Du själv? Ja. Jag hade såna jävla skuldkänslor för en grej. Jag ville bara dö. Ja, det är smala Sussi. Jag får nog berätta allt från början. Sussi och hon med fönen. De jobbar ju tillsammans på servicehuset. Men gud, vad är det som luktar? Det är krabba, jag vet det. Skit i det nu och jobba istället. Jävel vad trött jag blir nu. Ja, det kan man bli. Men du, har du gjort något med hår eller nu har du kläppt det? Nej, jag har fönat bara. Du vet, jag brukar gå upp så där en 10-20 minuter tidigare så att jag hinner. Vad smart. Ja, det är praktiskt. Kolla. Förlåt, var inte meningen. Jag menat inte. Aha. Har du klippt hår eller? Ja, och nu ska tant få sova så skönt här. Ja. Ska vi väcka henne? Nej, det är väl onödigt. Hon ska ju ändå sova nu. Men du, jag tror du dog faktiskt. Men sluta. Hon lever inte i alla fall. Ja, i alla fall då så hittade ju hon med fönen, hittade ju ett skrin med pengar när de skulle städa rummet. Ja, nu har det hänt en grej här, förstår du. Jag har hittat flera tusenlappar där inne i skåpet. Och så tänkte jag så här, vet du, Susse, jag tycker vi ska dela på de här. Jag tycker att vi har hjälpt Mary så mycket här så att... Okay. Vi behöver inte säga någonting till tjejerna där ute. Jag tycker inte vi gör det. Och jag kände att jag ville vara... Jag ville, eftersom jag gillar dig så mycket så tänkte jag att jag ville dela med dig. Okej. Okay. Ska vi se hur mycket det är här, det är. Det är kanske 20 000, så om vi tar 10 000 var. Va? Det är mellan dig och mig bara. Så tänkte jag. Så, det är jämnt, skuldfri. App. Ge mig resten också. Du ska betala ränta. Ja, vadå? Jag har en pizzaskuld att betala med. Men ge mig! Men ge mig ränta! Pengarna. Aldrig. Jävlar. Pengarna. Jag har du fått dem av? Av Gudrun på jobbet, hon med fönen, du vet, som luktar krabba. Och hittade 20 000 i ett dödsbo, jag fick hälften. Är du säker på att du fick hälften då? Ja. Lita aldrig på folk, Susie. Det enda man kan lita på är sig själv. Nej, tack du, det är bra. Jag ska faktiskt sluta nu. Det har du sagt många gånger. Gå hem och titta på filmen du. Gerd Johansson. Det är nog Värmlands största dragdealer. En gång i månaden så drar hon till Oslo och köper på sig så mycket hon orkar. Och det är inte lite det. Ja, och sen så lägger hon på en nolla när hon kommer hem till bruket och ja, själv rör hon aldrig nött. Ja, hon kanske röker på någon gång ibland, men bara när det är fest. Men akta då. Gör någonting i dumhuvud. Har ju ninja-status. Kasta en stjärna på honom eller volta. Låt spjut. Ja, du ska han försvinna i sån där gas. Du, vad heter ro som alltid luktar krabba? Vilken film är du inne på? Den här är ju bara Hongkong-killar än så länge. Gudrun? Ja, just det. Jag såg han en ny serien Päls. Åh, fan. Vet du, jag tror du har lurat dig, Susie. För denna pälsen, den är väl mycket mer än 10 000. Kärringen har mer pengar. Och
men jag tycker att vi ska ha det. Jag lovar att det är helt riskfritt att sno pengar ifrån någon som själv har snott dem. Är det? Ja, men det är klart att det är, och speciellt från en som inte är med i en MC-klubb. Ja, just det. Aldrig sett Gudrun på någon MC faktiskt. Nej, inte jag heller. Cykel bara. Vet du, jag tror att kärringen har pengarna hemma. Tror du? Mm, man sätter väl inte in dem på ett konto om man har snott dem? Nej, nej. Susi, du tar ansvaret för detta jobbet, du. Okej. Ja, vad kan en gammal käring ha sparat ihop? En halv miljon, kanske. Jävlar!